shopping all over town. Strictly visit on playground. Cover much ground. Came by the crown. Getting paid is a forte. Each and every day to play away. Can't get him out of my mind. Well, I think about the boy all the time. Stay close to him so we know who's mine. Come away with me and swallow your pride. Now for a while, step aside, enjoy my ride. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm on it, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags. No diggity, I gotta back it up. I'm gonna pop some tags. No diggity. Där var Elin med No Diggity. Varsågod, Elin. Nu har Alexander Bard fått sin diva. Och inte trodde han att hon skulle vara 18 år och så här liten och komma från Norrland och rappa. Men du både rappar och sjunger skjortan av alla de andra. Alltså, om du inte är i kvalfinalen på fredag, då emigrerar jag och lämnar Sverige. Tack så hemskt mycket. Problemet är väl när du säger så där, Bard, så kommer de inte rösta på dig, för de flesta vill ju att du ska lämna. Jag tycker det här är jättekul. Alltså, det är fantastiskt. Det ser ut som en liten, vad heter hon, Lisa Presley. Skitball look. Otrolig attityd. Även fast jag inte riktigt fattar den upphottade liksom folkdansen. Jag är inte så bra på att dansa. Men däremot, så, om jag ska ge någon konstig kritik, så är det så här att det vore kul att höra lite mer nyanser mellan rappen och sången ibland. Att det skulle kunna utnyttjas så man får ett större liksom spektra. För ibland så kan det gå över mellan sången och rappen, så blir det nästan som att det blir någon slags marschar ihop. Liksom. Det kan man jobba på. Men annars så är det liksom fem baggar i min bok. Tack så hemskt mycket. Jag tycker det är otroligt modigt att du vågar chansa och göra din egen version av två låtar. Och dessutom skriva till en egen rap i hela den här kompotten. Det är väldigt häftigt och Sverige behöver en ny kaxig kvinnlig rappare som kan sjunga. Du var grym idag. Tack så jättemycket.